Nicht heute, aber bisher. Hier, live. Lass mal von mir ist der Enkel, lass mal die auch hei. Ich bin sending sie mir kurz auf, ja. Ah. Ich habe alle Münzen, die einen Kilometer vor dem Tag. Das ist der beste Mittag pro Mobil. Okay, ja. Wie lange da? Ich denke, das ist zu viel. Ich hätte ein Brot für mich. Na, wie lange da? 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 Also die, in der sechs Personen, wo ist die Überwindung? Ja, wir sind auch wirklich die Top-Kerin. Wir sind die. Hier, anders. Nein! Wie ist denn das? Warum verliert ich denn nicht? Nein, bin ich nicht. Nein, Girl, stop! Stop! Wie? Ich bin nicht. Jag menar tå. Jag kommer inte in. Nej, sköt inte. Nej, jag filmar på YouTube. Nej, det är bra. De här visningarna. Nej, jag har inte filmat min tå, men jag filmar just nu. Filmar du nu? Ja. Fan, ska du filma nu? Ja, du kör sån där grej. Ja. Är det där inloggat till din dator? Fan, det är bara 11 skoldagar kvar nästan. Ja, nej. Du vet när vi ska flyda, Det kommer vara sex personer som sitter i vår bil. Vadå är en bil? Vår bil. Din bil? Ja. Vilka är det då? Jag vet inte. Det kommer vara sex personer som kommer sitta i vår bil när vi åker till Karla Sommarland. Vi har fått en stund som senare. För de hade faktiskt problem med bussen. Ska jag lägga på videon nu då? Jag vill göra en TikTok. Ja, man får inte använda shotgun! Men Pampo blir lite bärnat av någon anledning. Har den? Ja. Jag visste att någonting sånt skulle hända. För Epic Games blir bara sämre och sämre på att göra ett spel. Jag vet. Det var mycket roligare förut. Kolla, de har till och med gjort en ny. Har du gamla Uber? Det har jag. Ja, jag borde. Alltså varför kör du med här? Kolla, jag är bäst på det här. Kolla, nu ska jag vara tryhard. Nu ska jag vara skit tryhard. Är det svåraste? Har du pepparkaksskinnet? Ja. Jävlar. Nu är jag fett tryhard med dig. Fan vad gud. Shit. Jag kom hit 25. Ja, nu snart ska jag göra en live. På YouTube. Oh,
ändå. Jag ska inte. Men ja, du är ja, inte vi går. Käften, det borde du göra. Exakt. Käften. Jag kan köra live på TikTok. TikTok. Fan, vilka fin mobil du har. Men jag har bara 10%. Kolla hans mobil, den är skitfin. Ja, min mobil är skitfin. Hur sjukt kan det funka? Ja du, jag kan ta bort skärmen när det funkar. Va? Titta! Va? Du dog inte själv. Titta! Vänta. Vilken ser du det här eller? Ja. Vad fruktan är det här? Vad är det? Dra, skärmen sitter av. Jag går helt av. Vad är du för någon slags supermobil? Supermobil? Det är en iPhone 5. Vad är du för slags supermobil? Vad har du gjort med den där iPhone 5? Jag kastade den i en sten när jag spelar PUBG. Men jag har raderat PUBG nu. För att det kanske inte är så bra för dig. Det är inte så bra för mig. Åh jävlar! Det är personen! Ta kistan! Ta de där sakerna! Och döda personen där! Vad fan? Vem hoppar du ner? Skjut han! Döda personen. Döda de sjuka. Sikta! Men jag fann sämst med mig. Det är matte. Jag är ganska bra. Min brorsa, han säger själv att han kanske är typ... Jäklar, du kan ju bygga. Trea i Sverige. Nej. Fan. Vad heter han för någonting? Bobo Jordan? Grisman. Han säger det själv, men jag tror inte på honom. Nej, fan, han buggar sig själv. Sämst! Ska jag testa om jag kan köra live? Igår i förrgår blev jag bannad. Så jag kanske inte kan. Jag tror inte jag kan. Oh, yeah. Han buggar sig själv. Fan, du är fortfarande bannad. Du är väl Elliot? Han är det.